Jag köper ris. Ja visst. Det måste vi ha det här nu i sommar ju innan han åker grisen. Ja. Jo. Jag säger bara det. One life to live. Nu pratar han thailändska. Ja. Chocolate cup som namna. Du fick han stå med. Pinom jaj. Kankaya. Vet du vad? Jag var inne på den här Enchata 97 World. Har du den CD-skivan? World. Enchata World. Det är ju med kartor och grejer. Så skulle det typ Koh Samui, men det fanns. Hur fan stavar man Koh Samui? K-O-H-S-A-M-U-I. Det är ju därför jag inte hittade det. Ja. För jag skrev in Koh Samui. Vet du vad den hittade då? Kossan Mu, Arla. Kossanjärvi uppe i Finland. Ja. Och Prao på Arla. Jag tänkte, är det dit vi ska? Då var det inte så långt. Ja, jo för fan. Nej då. Men vi ska ha en samling innan. Ja, och dricka lite. För vi har sån här Kentucky Jack Daniels. Det är ju Jeppes special. Säg vad du har för flaska på bordet. 1 liter. Rock'n'roll whisky som Laxonen säger. Ja, det är ju import från Kanada. Det är skitgott. Ja, men det usar i päran. Ja. Ja. Och snart ska vi gå in till våra... De vi har här inne. Ja. Vi vill inte säga dem till namn. Vi har ringt till massa tjejer, men det är ingen som vill veta av oss. Jeppe, de är svarthåriga allihop. Ja. Och långt hår ner till stjärten har de. I stjärten. Långt hår i stjärten har de. Jeppe, är det säkert att du ska ha jour Du ikväll? får prata med han. Ja. Ska jag pissa? Är det säkert att du ska ha jour ikväll? Han bara ljuger. De är väldigt långhåriga. 17-18 år är de. Nej, jag menar barnvakten. Ja, henne älskar jag du. Nej du, det är lugnt så sett. Ja. Varför går du inte att zooma? Med... Nej, den är paj på det. Vad sa du? Ja, den är på gång. Nu jävlar. Turn off the light! Vad fan är det här? Det är dagen efter. Vi ska se hur vår kompis mår. Det är för natten. Nej. Han är skyldig. Därför jag har sån satans huvudvärk idag. Fan inte det. Det är hans fel här. Han och hans jävla rock'n'roll whisky. Men han ska få igen. Det ska gudarna veta.